Är vi igång? Ja, välkomna hit allihopa till Science Slam! Detta brukar ju vara en härlig tillställning. Bizarrt har det varit många gånger. Jag minns ju framförallt förra året, det var en stor upplevelse i mitt liv. När de två rektorerna ledde hela församlingen i vulkanen. Det har ju gått rykten om det här i Visby sedan dess. Vad var det som hände där inne egentligen? Ja, vi får se om det kan spåra ur på något lagom sätt denna gången också. Mår ni bra? Ja, det är alltid roligt då, här i Almedalen när det är 4000 olika seminarier. Vad man har lärt sig. Ni har ju varit upp. Kan vi bara få höra, vad är det ni har lärt er idag? Jag har varit runt på seminarier. Bara ropa ut. Inga långa utläggningar, lite sådär. Mötestaktik. Och vad är grunden i mötestaktik? Att man ska effektivisera. Okej, okay. Ja men det är bra. Har vi lärt oss någonting annat? Någon fakta som ni har fascinerats av? Det verkar vara hög kvalitet på Almedalen i år. Ingenting? Torbjörn, har du lärt dig någonting? Absolut. Allt om produktivitetsavdrag. Allt om produktivitetsavdrag. Ja, det var ju bra. Är det ett bokslut på gång, eller? Ja. Någon annan? Någon spännande? Någon som har varit på något kul om kriminalvård? Eller någonting? Har ni inte lärt er någonting? Nej. Va? Mod. Mod är att våga våga. Vem var det som lärde ut det? Var det en moderat? Eller är det... En mig. Ja, spännande. Ja, vi får se om vi kan lära oss någonting mer idag. För då ska vi få träffa 6 stycken otroligt häftiga, begåvade forskare som håller på att ta reda på nya saker om världen och hur vi lever. De sitter här framme. Jag ska be att de reser sig upp, för det är de som det handlar om. Här har vi då ifrån Lunds universitet, Charlotta Levey. Välkommen upp. Vi har Emil Rofors. Vi har Thomas Kaiserfeld. Johan Brännmark. Vi har Henrik Hartman och Lisa Hellström. Det är dessa 6 då forskare som ska berätta om vad de gör till vardags. Och ni ska få chans att bedöma huruvida ni tycker det. Ja, det var sådär. Och det här är väldigt modigt av dem. Vissa är ju väldigt hemtama på scen, andra har aldrig gjort detta tidigare. Jag tycker det är supercoolt av er att ställa upp på de här premisserna. Ni ska få berätta om er forskning i 5 minuter. Sen ska ni då, i kraft av att vara jurymedlemmar, delas in i 10 grupper och rösta tillsammans. Vi kommer med till det senare. Men hjärtligt välkomna hit. Ni är laddade och rustade till tänderna. Och det ska bli så spännande att höra er berätta om vad ni gör. Jag tycker också det är roligt när man märker nya saker i Almedalen varje gång man är här. I år så det nya jag upptäckte från när jag kom på flyget landade, det första man möter är 2 taxibilar, en från Taxi Skåne och en från Taxi Stockholm. Man bara tänker sig att det sitter någon trygg skåning. Jag ska köra till Kruttornet, vad fan är det någonstans? Det är ju hopplöst även om man är infödd här och vet hur man ska köra. Men det blir bara ordna fast pris, kan man ju lugnt säga. Hur är det? Någon som har något fira akademiskt? Någon som har tagit examen sedan förra året? Upp med handen. Där, gratulerar. I vad då? Djursjukskötare. Djursjukskötare eller djursjukskötare? Djursjukskötare. Var någonstans? I Uppsala. Grattis till denna. Har du fått jobb? Ja, var då? Kungens kurva. Ja, det finns ett ställe, era obildade jävlar. Det är... Ja, där är det. Grattis till jobb. Hej, ute skattebetalare. Mycket bra. Har vi någon mer som har någon tagit examen eller kommit in på någon utbildning? Där, ja, hej. Var du kommit in eller vad har du gjort? Du har blivit lärare. Grattis. Det finns hopp. I vilket ämne då? Är det lågstadiet, alla ämnen. Perfekt. Grattis. Har du några studieskulder? Ja, är det någon som har blivit fri från sin studieskuld sen senaste året? Kolla, dessa lyckliga människor. Res på er, res på er, res på er. Titta, där har vi dem. Och sen så reser. Och så tar ni allihopa upp kontokort och säger jag bjuder er ikväll.
Du är laddad där. Ja, hur länge har du hållit på att betala av detta? Du har betalat av i 60-70 år eller är han bakom? Ja, du gör det. Ja, och grattis. Underbar känsla. Kände du läraren där? Vilken frihet. Och äntligen är de fria. Ja, har rektorerna några studieskulder kvar? Nej. Nej. Nej, när blev ni av med dem? Länge sedan. Länge sedan, men ni har studerat eller? Alltså inte för att vi ska inte ha sådana krav. Deltids. Det är inget fel i det, vi är innovativa här. Ja, så är det. Innan vi kommer igång med... Ja, vi kan faktiskt ta och prata med lite rektorer, det är alltid roligt. Välkommen upp. Sista gången som rektor för Malmö högskola, snart rektor för Malmö universitet. Välkommen upp, Kerstin Tam. Välkommen. Var tog vi micken vägen? Där. Gratulerar till detta. Tackar, tackar. Snart är du universitet. Ja. Ja, ja, titta. Ja, men hur går det? Det är vitvett fortfarande, va? Ja, det är väldigt, väldigt nytt. Ja, ja, det ser bra ut. Ja, tack. Och förberedelserna för detta? Vi har kommit långt. Vi förbereder nu att bli liksom Sveriges yngsta, mest... Men det är inte så svårt, Sveriges yngsta om vi öppnar det. Och urbana universitet skulle jag vilja säga. Ja. Vad innebär det då? Ja, att vi är en mitt integrerad del av staden och det är ju, skapar ju möjligheter för att bli en bra studentstad, tänker jag mig. Ja. Men vi ska ju också öka samarbetet med Lund. De ligger ju så nära varandra, ja. Så att det är ju det som vi håller på med här idag, bland annat. Det hade varit om bara tågen hade gått så hade det varit jätteenkelt. Ja, jag kan hålla med. men du, vad är det nya? Vad är stora skillnader från en högskola till att bli universitet? Ökad frihet. Ja. Vi får utfärda examina på forskarnivå, masternivå som vi har fått söka om tidigare. Vi får mer pengar till forskningen. Ja, så att vi planerar... är det 90 miljoner har jag hört. Ja. Var har du dem någonstans? Ja, vi håller nu på... Ja, de är ganska väl planerade redan. Ja. Så att de kommer att användas på ett väldigt smart sätt här nu. Och så ska ni ha promoveringar och sådär också? Det har vi haft. Ja? Ja. Är det de skjutningarna man har hört talas om? Eller är det... Ja, men det är väl de man... Precis. Nej, men vi har inte den typen av traditioner på Malmö högskola och blivande universitet. Nej. Ja. Ja, men spännande. Ja. Får du några nya kläder förutom en t-shirt här? Får du någon sån, någon cool kedja och lite hattar och grejer? Ja, men det har jag redan. Så att det, men vad är de då? Det är lite freakshow att se. Ja, men nästa år så blir det liksom hela den här talaren och hatten, eller hur? Och kedjan. Nej. Men du ser ut som en gangsterrappare när du glider runt i den. Yo, I'm the bitch of Lunds universitet. Förlåt. Men har du någon cool outfit på gång? Alltså? Någon sån rektorsko? Alltså, den här är ju lite cool. Men så du kan glida genom stan? Sådär, ja, det har jag. Ja, släpp fram mig, jag är rektor på Malmö universitet. Ja, men det passar ju inte liksom Malmö universitet. Vi är ju ett modernt universitet. Va? Så att, eller blir. Det var lite på skoj. Men visst det... Jag fattar. Du, men då är allting på. Hur många studenter är det nu för tiden? Ja, 24 000. Ja. Men, och sen så får vi ju nu fler forskarstuderande. Så vi kommer att rekrytera många doktorander. Vi har nya forskarskolor, flera vetenskapliga forskningsprogram och sådär. Ja. Så det blir väldigt... Vi kommer att rekrytera många nya förmågor till Malmö blivande universitet. Okej, ja. Coolt. Och 1 januari så händer det? Ja. Och vi ska börja fira redan i oktober när vi har årsöktid. Då ska vi börja vårat jubileumsår. Men vi tar över stafettpinnen i slutet av januari från Lunds universitet. Ja. Som ju firar någonting lite annat. Ja, det är 350, men det är inte så mycket. Nej. Och då, men kommer man märka direkt från 1 januari att det är någon skillnad, eller? Ja, låt oss se. Nej, det kommer det nog göra faktiskt. Vi kommer vara mycket synligare i alla fall än vad vi har varit tidigare. Ja. Ja. Ny logga har ni fått också. Ja, jättefint. Men det var väldigt lik den gamla. Ja, men vi gillar den gamla också. Ja. Vad roligt. Om ett år när vi står här, förhoppningsvis, vad önskar du ha hänt då? Alltså det här är ju vi kommer att jobba långsiktigt med att skapa en jättebra kvalitet i vår forskning och utbildning, bli mer internationella, jobba ytterligare med samverkan. Vi har ju väldigt mycket samverkan med olika sektorer, bland annat idéburen sektor.
näringslivet och offentlig sektor. Så vi kommer att satsa på alla de här sakerna. Så det är ett långsiktigt arbete. Men vi vill bidra till en hållbar samhällsutveckling och stadsutveckling särskilt också. Lycka till med detta. Här får du en stärkande applåd från publiken. Tack. Här. Tack så mycket. Och då byter vi till den gamle. Men du är så ung ändå. Vi åt pizza idag ihop. Ja. Ja, jag har aldrig sett någon äta pizza med en sån metod som du åt. Det var helt fantastiskt. Jag fick ingenting i mig. Jag var helt begeistrad över hur du skar upp den här pizzan. Jag ville bara säga det. Det var ingen fråga. Hur är det med läget med dig? Jo, det är utmärkt. Trivs du i Almedalen? Ja. Nu när det har slutat regna så är det precis som vanligt. Ja, för du har inte varit där så många gånger. Ja, detta är tredje gången. Ja, vad är dina lärdomar? Hur tar man sig fram genom en folkmassa på bästa sätt och så? Släpp fram ambulanspersonalen. Du, och ni så firar ni jubileum, 350 år. Ja. Är du lite avundsjuk på att du inte får lov att starta om från början? Eller är det... Nej, inte alls. Inte alls? Nej. Varför det? Bara för att alla handböcker är färdiga och du kan bara följa receptet? Nej, men det känns rätt skönt att man varit med ett tag. Ja, och det är jubileum? 350 år sedan universitetet öppnade. Ja, är det roligt? Ja, det är ett fantastiskt äventyr det här året med en massa olika events och föreläsningar. Och det finns en hel tjock bok med allt som pågår vid Lunds universitet för allmänheten att vidareutbilda sig. Ja, och sen i september 14... Vad händer då? Då har vi personalfest för och studentfest. 7000 personer räknar vi med. Ja. Och regnar det blir det bara jag och förvaltningschefen. 7000 personer kan det bli då. Hur ser upplägget ut? Ja. När börjar festen? Jag vet faktiskt inte. Någon gång på morgonen kanske. Förmodligen i lunchtid. Ja. Och är det någon underhållning bokad eller något? Ja. Vad är då? Det vet jag inte. Nej, nej. Det blir säkert jätteroligt. Har du bättre koll på den vanliga verksamheten? Nej, inte mycket. Ja. Yeah. Nej, men du litar på din personal. Självfallet. Ja. Man firar bakåt. Vad är siktet framåt? Ni fick en hög ranking senaste mätningen mellan lärosäten i Sverige. Jaha. Du ger ett jättebra intryck nu. Men jag är inte speciellt förtjust i de här rankingssystemen. Nej. Så du pratar inte om det eller? Nej. Men det är jätteroligt. Ja. Ja. Ja, men trivs du med jobbet då? Nästan alltid. Vad är det som är det värsta med att vara rektor på Lunds universitet? Ja, det är egentligen att man inte äger sitt liv längre. Det är fullt upptecknat alltid. Ja. Men det är jättekul. Mm. Ja, och sen så har vi det här fenomenet som jag har kommit senaste året. Hur är det att jobba på ett universitet när vi pratar om faktaresistens och alternativa fakta? Tror man att det blåser över eller känner man sig oroad? Nej, jag är oroad och jag tror också att universiteten har kanske aldrig haft en viktigare roll än idag när det gäller att stå upp för fakta och vara... Se till att inte populismen är det som tar över. Men varför är det så viktigt? Det är ju många gånger roligt ju. Ja, det är väl det som är problemet. Ja. Jag tror att forskare rent generellt, vi försöker hålla oss till sanningen. Och det kanske inte alltid är så roligt. Men det gör att jag tror att forskare sällan står upp i debatten på det sätt som kanske vore... riktigt och viktigt. Förenklingarna går alltid hem och det är svårt att vara förenkla. Vi får höra det nu här under de här 5 minuters föredragningarna. Det är väldigt svårt. Mm. Men är det så, om någon, har du själv bemött det att när du kommer med fakta, jag gillar ju den där Hans Roslings diskussion med han dansken i TV. Alltså det här kan man inte diskutera, jag har rätt och du har fel. Är det något man borde köra lite mer från universitetets sida? Ja, det kan jag inte säga rent generellt. Jag har stor respekt för dem. Det är sällan man vet helt säkert att någonting är sant. Va? Ja. Och, så att jag har stor respekt för att man inte alltid är så jäkla tvärsäker. Mm. Ja, och det här, när det kommer framtida, kommer universiteten stå sig starkare i framtiden eller finns det hot mot hela strukturen? Ja, så jag tror universiteten kommer att stå sig starkare i framtiden. Men klart det finns hot. Det är
en stark påverkan, inte minst från politiskt håll, att vi ska göra dittan och dattan och vi ska det är inte alltid vår självständighet och vår viktiga uppgift att vara kunskapsbärare är det som sätts i första rummet. Men jag menar, det finns ju många alternativa sätt att få utbildning. Finns det ingen risk att, jo men det här med Lunds universitet 350 år, men vet du vad, sen hände det, sen blev det en app. Det blev en app. Har du tänkt den tanken? Nej. Skulle du tycka det var jobbigt om det blev så? Mycket jobbigt. Ja. Hur undviker vi att någon kommer, nej men vi kan göra om det till en app. Det tror jag det finns de som tycker att man kan lägga ner skiten och göra en app. Ja, det finns det säkert. Men, ja. Men varför ska man läsa på ett universitet då? Och ja, inte på, via en app? Det är därför jag menar att kunskap är ett absolut förutsättning för att samhället ska fungera. Ja, men det finns att, ju bra appar. För att man demokratin, kan få det. Ja, men det hjälper inte för demokratin en app. Har du sett en app för demokratin? Det för, har du belägg för den? Har du forskning bakom det? Nej. Det var, nu tyckte du bara ju. Ja. Men det får även jag göra ibland. Ja, okej då. Ja, men lycka till. Om ett år, hur har hänt då på Lunds universitet? Som gör att du är extra glad? Ja, vi kanske ligger bra till i någon internationell rank. Tack så mycket för detta. Rektor Magnificus. Innan vi ska förse oss med en liten har vi bullat upp eller hur har vi? Är ni beredda? Ja. Vi ska göra en liten, vi ska snart komma igång med själva Science Slam, men dessförinnan så ska vi ska fördela ut lite pilsner och lite annat sådant för de som vill ha, men vi ska göra en liten, jag vill bara en liten test på hur kommunikativa vi är. Jag tror vi gjorde det förra året. Jag vill att vi tar två och två i bänkarna. Och sen nu ska vi hitta gemensamma nämnare i publiken. Och nu gäller att leta i detaljer. Den som har bizarrast gemensam nämnare med den som är... Ja, det är fritt att gå. Det är helt okej. Nej, nu räcker det. Nu går vi. Detta är trams. Nej, nu går vi över till TCO istället. Men jag vill bara testa, vad har ni för gemensamma nämnare? Leta efter märkliga hobbies, var era föräldrar är födda. Vad järva är ert sätt att söka? Ja, ni får inte börja än. Och ni får inte ha någon ni känner redan, det är helt kört. Utan leta upp någon ni inte känner. Gemensamt, mer detaljer, unikt. Ska vi se vem som har grävt djupast. En minut får ni på er, leta med grannen. Någon ni inte känner. Det får gärna vara flera saker. Bara ös på. Ja, det var ju en sagolik ljudnivå som infann sig. Jag är helt rörd över er förmåga att vara nyfiken på din granne. Ska vi se om vi har i denna kommunikativa övning, ska vi se om vi har hittat något spännande. Berätta, någon som vill börja, vad har ni hittat? Ropa ut. Ja, vad har ni hittat? Ni samlar på grodor. Ni två gör det. Är de levande eller är de avlidna? Det är bizarrt oavsett kan jag meddela. Men shit, var det där ni började leta? Ja.
ni får inte prata med er. Ni kommer upptäcka jättemånga konstiga saker. Men gratulerar. Var samlar du grodor någonstans? Jaha, sånt som kommer ur mun. Nej, nej, lövgrodor och pilgiftsgrodor och sånt. Var bor du? Emmaboda. Och du? Lund. Grodsamlarföreningen har startats här. Okej. Okay. Ja, vi kan ha sabbat tävlingen redan där, känner jag. Men har vi någon annan försök? Vad har ni hittat? Kom igen. Det behöver, ja. Två direktörer. Åh, åh. Jag kan bara säga att ni ligger lite i lät i grodorna här framme. Det gick inte så personligt som jag hade hoppats. Men visst, två direktörer. Det går bra. Uppskattar det. Har vi fler exempel? Ja. Vi har båda kört logistikprojekt inom Stockholms läns landsting. Vi kör båda logistikprojekt inom Stockholms läns landsting. Och ni känner inte varandra sedan tidigare. Wow. Fantastiskt. Ja. Ja, vad har vi mer? Exempel. Ni är fantastiskt duktiga. Vad har ni med hittat? Ja. Vi har bägge två kräkts på färjan mellan Vasa och Umeå. Ni har bägge två kräkts på färjan mellan Vasa och Umeå. Det är, ja, vi får en applåd. Det är, jag tror vi håller den här övningen där faktiskt. Men jag uppskattar att ni är så öppenhjärtiga med varandra. Stockholms läns landsting och, ja, och grodor. Fantastiskt! Vilken härlig spännvidd. Innan vi går på den här lilla ölutskänkningen då och annat, så har vi en liten... Nu ropar vi mer ut. Det finns ju många människor man känner igen här i Almedalen. Och de man får se dem i olika miljöer här. Vad är det mest bizarra ni har varit upplevt med en kändis här? Ni får gärna definiera om kändis. Det behöver inte vara jättekänd. Det kan vara en kassör i Kristdemokraterna eller något sånt. Men vad har något att rapportera som har hänt under Almedalsveckan? Jag har ätit en falafel med en... Ja, något har ni väl... Ja! Du har ett glass med Kent Visti. Prästen från Skåne är det väl någonstans. Ett glass med Kent... Därifrån vi jobbar. Har vi mer grejer? Glass med Kent Visti. Ja. Du gav din stol till Fredrik Reinfeldt. Ja, men glass med Kent Visti är väl ännu coolare. Ja, okej, bra. Grattis, var snällt gjort av en. Fler exempel? Ingen som varit och kissat med någon eller något? Ja. Prins Charles har klivit på din fot. Här i Almedalen. Eller har du vidgat definitionen? Ja, han är det vid Kallis. Ja. Ja. Ja, jag har varit i Rättvik med Desmond Tutu i så fall. Så att, om det är där vi kör. Okej, då har vi ett sista inlägg. Nej, tack åt för detta. Nu ska vi ge fokus på, till de här sköna forskarna. Men vi ska fördela ut pilsner och annat. Vad är reglerna? Man kommer hit och det kommer ta 3 timmar. Men man måste hämta så att vi inte får minderåriga. Ja. Så att nu gör vi så. De som vill ha en pilsner, finns det något mer, något att tugga på eller? Det har ni ju lite smidigt lagt i andra änden där borta. Så folkvandringstiderna börjar nu och öl och vad är det ni bjuder på där? Smörrebröd. Så att hugg lite smörrebröd och lite öl och sen så kör vi igång med Science Slam.
Men det är ju... Och när ni har fått ert smörbröd och er öl, ta gärna plats och lämna ytan till någon annan som vill fram. Så inget småminglande eller småpratande i kön. Nu så kör vi snabbt ur vägen. Ja, det finns mer öl kvar, det finns mer smörbröd. Hugg in och återta era platser så kör vi strax igång. Vi kör igång om en minut, så att ta er öl och inta era platser. Så där, då är det dags att köra igång Science Slam. Ni kan ju, om ni är tysta och försiktiga, så kan ni ju såklart få se er med öl under tiden här också. Men nu kör vi igång härifrån scenen, och vi ska alltså ta del av den senaste forskningsrönen ifrån Lunds universitet och Malmö högskola. 6 stycken starka forskare sitter här rustade till tänderna för detta. Ni ska då utgöra jurygrupper, och det går till som så, Ulla, att ni delar ut
de här blocken där det då är siffror och det är 1-10. Och då ska ni inom de här jurygrupperna bli kanske 4 här framme och 6 där bak, typ något sånt. Inom den gruppen som är då inte är någon förutbestämd, utan ni känner att jag tillhör nog det blocket. Ni utgör en grupp och då diskuterar ni, kommer fram till ett betyg, en siffra. Och den siffran håller ni sedan upp på min uppmaning tydligt så att vi kan skriva ner vad det är för siffran ni har gett. Framför, det är ju viktigt att veta att 10 är alltså det bästa och 1 är det lägsta, att vi inte har upp- och nervända skalor här. Det jag kan säga, ni kan lägga ribban på vilken nivå som helst, men försök vara konsekventa så att oavsett var ni har lagt den, så att ni ändå följer den här bedömningskriterierna inom er grupp. Och de här forskarna, de får alltså ta till buds, alla medel står till buds, de kan ha PowerPoint-prestationer, de kan dansa, steppa, sjunga, vad som helst, men 5 minuter för att framföra sin forskning. Efter 4 minuter så ropar jag 1 minut kvar, då vet de om att här gäller det att avrunda. Efter den sista minuten så går tutan som låter så här. Så där har man då lyckats planera sitt anförande så väl så att man tajmar det, då ska det vara lite extra pluspoäng i gruppen att man faktiskt har disponerat tiden. Men det hittar ni i grupperna, era bedömningar. Sen räknar vi upp de här poängen och så småningom har vi en segrare, och det är den som vinner den här Science Slam-lampan, även kallad för slampan. Så här har vi det vi kämpar om. Och då tror jag att vi vet allt, eller frågor som man brukar säga. Nej. Kör, jag ska vidare. Ja. Då är det så att vi har lottat den här redan ordningen mellan de här forskarna. Och vi ska börja med en representant ifrån Lunds universitet. Hon är forskare i organisationsteori. Hon heter Charlotta Levey, och du ska prata om Trump, karisma och drömmen om det förflutna. Välkommen upp. Tack. Hur känns detta då? Det känns nervöst om man ska klara 5 minuter. Ja, men då annars känns det bra. Men det har du vetat om i flera månader ju. Ja, 2 veckor. Okej. Okay. Du, är organisationsteori och Donald Trump, är det ämnen som ligger nära varandra? Intimt eller? Förknippade. Ja. Spännande. Ja, det känns redan som jag har följdfrågor. Men gör du det i ordning? Är du redo? Ja. Ja. En starkare applåd. Här har vi den första deltagaren. Varsågod att börja nu. Jag är samhällsvetare. Vi har sällan forskningsrön i bemärkelsen att vi har liksom nya upptäcker något helt nytt. Utan ofta så handlar det om att kasta nytt ljus på välkända fenomen som på något vis behöver en förklaring. Och jag vet inte vad ni tycker om Donald Trump och hans ledarskap och att folk, så många ändå är entusiastiska och vill följa honom, att han faktiskt blev president. Men man kan tycka att det finns ett och annat man kan bli förvånad över, och hur har det här gått till? Håller ni med? Och då vill jag föreslå för er just ikväll att det finns en klassisk fin teori om karismatiskt ledarskap som faktiskt kastar intressant ljus på detta. Och det finns en del gammalt, en del nytt här. Vi börjar med det gamla, eller det klassiska då. Det formulerades först ordentligt som en sammanhållen teori utav sociologen Max Weber på 1920-talet. Han såg karisma som en speciell grund för auktoritet. Något som gör att vi kan göra som någon säger åt oss, helt enkelt. Vilja göra det. Och det, till skillnad från tradition, till skillnad från det som är rationellt, så handlar karisma om att man uppfattar någon person som väldigt speciell. Det är inte bara att någon har utstrålning i största allmänhet, utan att man tycker att den här personen har någonting i exceptionell, ibland ofta gudamedående till och med. Och det finns sådana idéer om Trump också. Och att man därför nästan har plikt att följa den personen. Sådana här saker, det är som ett helt fenomen. Lackmustestet är inte hur ledaren är, utan hur den personen uppfattas av efterföljarna. Och där kan man ju säga, när det gäller Donald Trump, check. För det är ju så, han uppfattas som en speciell person som ger dem hopp i en tid av oro och ängslan.
De uppfattar att han har någon väldigt speciell begåvning i den här affärsförmågan. Han är stark, han ger hopp, entusiasmerar. Han vågar säga som det är, han uppfattas som väldigt speciell. Sen finns det lite andra idéer. Man kan bygga på det här också med sånt som att han... Karismatiska ledare är ofta bra på att framföra sin vision. Använder sig skickligt av retorik. Här kan man se de här masstalen som Trump hålls. Hans helt märkliga sätt att tweeta som dock ändå liksom upprättar en direktkontakt med efterföljaren. Han behöver inte gå via medier på samma sätt. De bryter ofta mot konventionen, att de uppträder ofta okonventionellt. Och där är det lite fiffigt, för att det är, på något vis, så om någon uppträder okonventionellt så är det större chans att man tycker att ja, men det är en väldigt speciell person. Och då är lättare att utvecklas det här karismatiska fenomenet. Och det är alltså en relation mellan ledarna och efterföljarna. Och det finns också, och just det här med social oro tycker jag man ska faktiskt ta lite på allvar också. Alltså i vår tid så är det väl så att Donald Trump och hans rörelse har liksom fångat upp en social oro som andra inte riktigt sett. En känslighet för omgivningen. Och därigenom det är människor som känt en typ av desperation och oro som man inte riktigt andra har sett. Och som då gett grogrund för detta. Så det är mycket som stämmer in där. Men det är väl en sak som inte stämmer in riktigt lika mycket. Och det är att Trump, eller inte med hur man brukar se i varje fall karismatiskt ledarskap. Ofta handlar det ju om ledare som på något vis pikar framåt mot ett hopp. Fullt, de har någon ny idé, det är någonting nytt som ska skapas. Det speciella med Trumps ledarskap är ju då att han pekar bakåt. Han säger, make America great again. Det är den här bilden av att återupprätta något som gått förlorat är oerhört starkt i hans ledarskap. Och det är det jag skriver och forskar själv om. Jag tycker det är ett otroligt fascinerande fenomen. Och det har bara blivit viktigare. Det finns... Redan 2001 så skrev Svetlana Boyne, en litteraturvetare, om att vi lever i en tid, vi har en epidemi utan nostalgi. Och den stora sociologen Sigmund Bauman skrev sin senaste bok innan han dog här alldeles nyligen, var Retrotopia, som handlar om att vi förlägger utopierna i det förflutna. Och det skriver jag nu om. Jag tror att det är mycket mer ett kärnfenomen. Min hypotes är då att det är mycket mer i kärnan av karismatiskt ledarskap än vad man tidigare erkänt. Det är Trump egentligen ett exempel på en bredare trend. Och jag tror att det är verkligen någonting som förtjänar att forskas vidare om. Jag kanske kan berätta lite mer om det nästa år. Hoppas jag vi ses i Almedalen. Innan dess så vill jag bara... Jag tror nämligen att det här seminariet är lite bevakat. För det har funnits en oro från amerikanskt håll, att man inte bevakar Trump ordentligt här. Så de tittar ordentligt på det som hänt. Jag tror att det har kommit någonting här nu. Why does Charlotte Levay constantly seek out trivial nonsense? Losers such as Charlotte Levay use me for publicity for themselves. They're strictly third rate. Okej. Okay. Tack så mycket, Charlotta. Eftersom ju forskare alltid håller sig till sanningen, det är otroligt att han... Men du, Charlotta, är bara en fråga. Välkommen upp igen. Så du kan prata i den. Det här med spelar verkligheten någon roll då? Jag menar, om det... Eller räcker det med att man upprätthåller den här myten, den här bilden vid tweets och annat... Och gör sig så att säga oantastlig? Eller hinner faktan i kapp? Alltså det är ett så kallat socialt konstruerat fenomen. Att en massa människor samlar sig kring någon och tycker att den personen är väldigt märkvärdig. Och när det fenomenet har uppstått, då förändras ju verkligheten av de människorna. Och historiskt, vad har hänt i de här situationerna? Eller har vi aldrig haft något liknande? Det är ju ytterst problematiskt, såklart. Alltså, det finns ju både stora ledarjobb. Innan Trump så brukade jag faktiskt använda Obama som exempel när jag höll föreläsningar om karismatiskt ledarskap. Så att, och jag menar, det finns kanske fler här som gillar Obama, även. Men det jag tror att det är ett i grunden oerhört... Alltså inom ledarskapsforskningen så har man ofta velat framhålla det som... Ja, men vi vill ha karismatiska ledare för de driver på förändring. För det behöver vi ju alltid, förändring, eller hur? Men jag tror att det är mycket mer tvetydigt än så. Jag tror att det kan vara väldigt problematiskt. Jag tror faktiskt också att liksom, när vi beskrev om det så var han också själv väldigt kluven till det. Mm. Ja. Tack så hemskt mycket. Intressant ämne detta. Då får ni möjlighet i era
i era nu nybildade grupper diskutera. Och prata gärna med någon som sitter i närheten av ett block. Ni får luta er fram om ni inte tillhör någon grupp här. Är ni med i någon? Har ni något? Där, då får ni inkludera dem där bakom i detta. Se nu till att alla är med i den här övningen. Ja, vi väntar lite med att hålla upp skyltarna. Här har vi Notarius Publicus, tre räknare denna gång. Kan vi hålla upp era bedömningar? Håll dem högt upp. Här var ju väldigt tajt mellan dem. Ingen skylt där borta. Där har vi en. Så. Håll upp. Där. Tack så mycket. Bra jobbat. Då går vi vidare med nästa föreläsning, nästa prestatör. Jag vet inte om det är en tillfällighet eller om det var det nu som gör. Men nästa gång ska vi prata moralfilosofi. Och ämnet är rasism, sexism och sociala förväntningar. Välkommen upp forskare i filosofi Johan Brännmark. Välkommen. God dag. God dag. Moralfilosofi och politisk filosofi, var det? Ja. Ja. Det är två ämnen inom filosofi som jag håller på med. Ja. Kan du utveckla lite grann? Ja, alltså moralfilosofin, då tittar man ganska mycket på det egna handlandet. Ja. Och hur vi bör göra. Ja. Inte bara titta på hur vi faktiskt gör, utan också hur vi bör göra. Och politisk filosofi, då vidgar vi, tittar på hela samhället. Ja. Hur bör samhället vara organiserat? Hur bör vi... Vad bör vi ha för institutioner? Ska vi ha en demokrati eller ska vi inte ha en demokrati? Spännande. Du ska inte få gå in på ditt... Jag inser att du är på väg in på din prestation. Nej, absolut inte. Jag försökte hålla mig borta från det faktiskt. Ja, men du har fem minuter på dig. Välkommen hit. Lycka till. Det börjar. Du får en applåd och sen kan du börja efter det. Varsågod. Johan Brännmark. Okej, tack. Så precis som Charlotta så måste jag då börja med att be om ursäkt för att som filosof så har jag inte riktigt forskningsrön på det sätt som kanske en del vetenskaper har. Kanske ännu mindre än samhällsvetarna. Men vad man som filosof tittar på, man skulle kunna säga att på sätt och vis så är filosofiskt arbete nästan lite som att bygga Lego. Man försöker hitta små klossar och sen försöker man se om man kan bygga något stort och intressant med de klossarna. Och den stora byggsatsen här som jag är intresserad av, det är då begrepp som strukturell rasism och strukturell sexism. Och idéer om att samhället kännetecknas av detta. Och den lilla byggklossen som jag då tänker att man kan använda för att förstå de här fenomenen är förväntningar. Någonting väldigt enkelt, någonting som vi alla har massor av. Det börjar tidigt, våra föräldrar har förväntningar på oss, våra kamrater, våra lärare och så vidare. Vi blir vuxna, vi får barn kanske, vi har förväntningar på dem, de har förväntningar på oss. Ni som sitter här har förväntningar på varandra, att folk inte ska börja knuffa med armbågen och så vidare. Hela tiden massor med förväntningar. Vi har också förväntningar på saker. Man kanske har förväntningar att bilen ska starta på morgonen. Man kanske har förväntningar att datorn ska starta upp som den ska. Och de förväntningarna går ibland i lås. Det går inte allt som man tänkt sig. Man kan bli arg, man kan bli irriterad. Det blir man ofta när ens förväntningar frustreras. Men där är då en stor skillnad mellan förväntningar som vi har på människor, det vill säga sociala förväntningar, och förväntningar som vi har på ting. Och det är att tingen, de tar inte in våra förväntningar. De läser inte av våra förväntningar. Så när datorn inte gör som den ska, det spelar ingen roll vad jag har förväntningar. Den bara gör vad den inte ska ändå. Däremot som människor så läser vi hela tiden av varandras förväntningar. Och vi anpassar oss efter varandras förväntningar. Och det här gör att förväntningar, de beskriver inte bara hur vi är, hur vi har varit. De kan ju basera sig det på till viss del. Om det är till exempel så att, säg, jag har alltid varit väldigt tystlåten. Då kommer folk som känner mig, de kommer förvänta sig att jag inte ska prata så mycket. Om jag plötsligt börjar prata väldigt mycket så höjer de lite på ögonbrynet, tycker det är lite konstigt.
de kanske inte gör några, blir sagt irriterade eller arga på mig förhoppningsvis för att du börjar ta upp plats. Men fortfarande så bryter mot deras förväntningar. Det kan vara extra besvärligt för mig. Det blir som en tröskel för att ta mig över när jag vet att de har de här förväntningarna. Okej. Förväntningar kan vi sen ha på naturligtvis många olika plan. Det kan vara personer som verkligen känner mig. Men vi har också förväntningar till exempel baserade på kön. Men också baserade på hudfärg. Vi kanske har idéer om hur de personerna är. Och återigen då, och nu börjar vi glida över då till just de här frågorna om strukturell och respektive rasism och sexism. Det är då att ja, om vi börjar bygga på de här klossarna så kan det bli en slags spelplan. Där till exempel jag som vit man kanske är en typ av, vad ska vi säga, social förmånstagare, så tillvida att folk kanske lyssnar lite extra mycket på vad jag har att säga, signalerar det också genom att kanske titta på mig när jag pratar, inte börja leka med mobilen och liknande, medan andra kanske då beroende på bakgrund, det kan vara klass, det kan vara kön, det kan vara etnicitet, hudfärg, det kan vara mängder av saker, så har folk andra förväntningar. Kanske titta lite extra länge på när man kommer in i rummet. Kanske inte lyssna lika aktivt. Små, små subtila signaler som vi hela tiden skickar ut till varandra. Och om det här då blir ett mönster som man lever med genom hela vardagen, så kan man då säga att vissa sådana här markörer då, identitetsmarkörer, de kan bli som ett, nästan som ett typ av handikapp i vardagen. Beroende på att man hela tiden måste ta sig över de här trösklarna som kanske då jag som tillhör den här privilegierade klubben vita män inte behöver göra i samma utsträckning. Så att jag kan då vara en typ av förmånstagare. Är jag en förtryckare också? Nej, men givet den här modellen så behöver vi inte tala om sådana saker egentligen som förtryck. För att förstå att det kan finnas strukturell rasism respektive sexism. Det räcker med något så enkelt som förväntningarna vi har på varandra. Hur vi signalerar det, hur vi läser av och hur vi svarar mot dem. Tack! Tack så mycket! Ja, jag lämnar inte scenen än. Du, jag blev nyfiken. Jag tänkte att jag hade gjort mitt jobb. Nej, du har inte gjort allt. Nu ska du svara begripligt på mina frågor också. Jag hade en förväntning att en filosofen skulle kunna vara tydlig i talet och säga begripliga saker, men det här var ju enastående. Då har jag misslyckats. Du, hur är det med förväntningar utifrån våra sinnen? Är synen avgörande eller är det alla sinnen? Alltså jag menar, synen är väldigt, jag tror kanske nästan mer egentligen blicken är viktig som så att säga, sätt som vi signalerar till exempel intresse. Om du nu, vi står och pratar och du tittar på mig, du kan ha ett gravt synfel och inte se att jag är jag. Det spelar ingen roll för du tar blicken är vänd mot mig. Nej, det signalerar någonting till mig. Nej, för vi gjorde en sketch i Hip Hip som handlar om en blind nazist. Som ju talar om att det var fruktansvärt svårt för han var ju tvungen att komma nära och prata med folk. Sen efter han fick han reda på att det var en invandrare och de pratade alldeles för bra så att han kunde. Alltså det dilemmat att ha förväntningar när man inte kan döma det, med blicken. Och det kan man ju också använda som en teknik för att komma åt den här typen av saker. Så till exempel många symfoniorkestrar nu låter folk som söker anställning spela upp bakom en skärm. Så att juryn ser inte personen. Och därmed deras förväntningar på den här personen. Där det kanske finns en idé om att män tenderar att vara genier. Som kanske ger dem ett liten extra bonus. Det efter att man gjorde den här förändringen och låt folk spela upp bakom skärmar, så andelen kvinnliga musiker i symfoniorkestrar stigit. Aha, intressant. Du är om man har någon, om man förväntar sig, om man redan från början, om vi tar Trump, där förväntar man sig så där rationellt att han ska vara irrationell. Ja, ja. Vad händer då? Ja, alltså, jag menar, det finns ju många sätt att spela med förväntningar. Och det är klart att skapa osäkerhet är ju just ett typ. För att, jag menar, grejen är den att jag menar, förväntningar är inte någonting sånt här. Fördomar är sånt där. Ja, men det kanske vi ska göra oss av med. Men förväntningar är inte någonting vi kan göra oss av med. Utan det är någonting som vi måste ha. Annars kan vi inte planera vår tillvaro. Och det som Trump då kanske gör honom
jobbig för en del beslutsfattare runt i världen, det är ju just att man skapar den osäkerheten. Hur ska man planera? När ena dagen säger han det ena, andra dagen säger det andra. Man vet inte. Ryssarna kan inte veta liksom, om vi stöttar Syrien nu på det här sättet. Kommer han plötsligt skicka trupper eller kommer han inte att göra? Ja, möjligtvis att ryssarna har någon information vid sidan av. Men ja, du står exempel. Jag fattar. Ja. Bra, tack så mycket för detta. Då tack. Lämnar vi till grupperna att konferera inom grupperna. Och se nu till så att alla där runt omkring är med i samtalet. Jag förväntar mig att ni är inkluderande. Ja, då får ni hålla upp era skyltar nu! Här kommer skyltarna upp. Högre, upp med dem. Vi saknar en skylt där. Där, upp med den. Tack så mycket! Bra jobbat allihopa! Nu så ska vi få träffa på en kvinna som ju vid sidan om att hon är forskare är en före detta elitsimmare. Välkommen upp från Malmö högskola, forskare i folkhälsovetenskap, Lisa Hellström. Välkommen upp. Tack. Hej Lisa. Hello. Är du van vid den här situationen? Inte helt jättevan, nej. Men har man lite så som gammal elitsimmare, eller gammal och gammal, men före detta elitsimmare? Att man går upp, de hälsar alltid lite sådär. Det har ingen sån inom akademin. Ja, har man lite det i sig så har man kanske chansen där att gå fram och verkligen, när man står bakom startpallen och göra något lite spexigt. Men, nej. Du, vad, är din, vad, är din, vad är din simmarmerit? Bästa, det du är mest nöjd med? Ja, jag har faktiskt en bronsmedalj från EM. Hey. 4x200. Fantastiskt. Det är annat än din kedja, du. Det är... Hon har ju gjort någonting, ju. Ja, och nu så är det folkhälsovetenskap. Precis. Och vi ska prata om vuxna i ungdomarnas värld. Det stämmer. Ja. Jag lämnar över sen till dig. Här får du en applåd till. Tack. Av er som sitter här så finns det någon som är mobbad. Någon som har varit utelämnad från gemenskapen, antingen i skolan eller på sin arbetsplats. Någon som inte blir medbjuden när de andra går på lunch. Eller när man tar fika eller går på after work. Och det är inte alltid lätt att erkänna detta, att man är ensam, att man är utanför gemenskapen. Att vara ensam, det är på något sätt det ultimata beviset på utanförskap. På att man är annorlunda. På att man är mobbad. Min forskning syftar till att belysa mobbning ur ungdomarnas perspektiv. Och mina undersökningar baseras på självrapporterad mobbning bland 1600 högstadieelever. Och också samtal med pojkar och flickor. Och mina resultat visar att det ligger väldigt mycket skam i att erkänna sig som mobbad. Både att erkänna för sig själv, men också att erkänna för andra. Jag är mobbad. Det är någonting konstigt med mig. Och där tappade vi vad vi skulle prata om. Och speciellt när det gäller pojkar så är det ju väldigt många pojkar som håller det för sig själva, som inte berättar för någon att de har blivit utsatta för mobbning. Vilket betyder att det finns ett väldigt stort mörkertal. Så hur ska vi då göra? Som vuxna så är det ju viktigt att vi förstår att vi kan sätta oss in i ungdomarnas värld för att få dem att våga vilja berätta vad de är med om.
Jag pratade med en flicka i 7:e klass om sina erfarenheter om mobbning. Hon sa så här till mig. Ifall du blir mobbad, alltså verkligen mobbad, då kanske du inte ens borde vara med dem. Men annars så får du gå runt ensam. Och det här uttrycket illustrerar ju verkligen den starka längtan av att få tillhöra någonting. Att få vara en del av gemenskapen. Och den längtan är så stark att man till och med går med på att bli mobbad. Bara man slipper att gå ensam. Men det är väl bara att lämna hemsidan eller radera den där appen. Kanske en vuxen skulle säga. Men forskning visar att det inte är så enkelt att bara lämna en hemsida eller radera en app. För då får du ju faktiskt gå runt ensam. Så hur ska vi då göra för att bemöta ungdomar i deras värld? Ja, deras värld. Ungdomar idag hänger ju inte riktigt på samma sätt som vi gjorde när vi var ungdomar. Vilken app, hemsida eller YouTube-kanal som är populärast för tillfället kan ju variera väldigt mycket. Både mellan olika kompisgäng men också från dag till dag ibland. Så som vuxen så är det ju väldigt svårt att hänga med i de här växlingarna. Och när jag har pratat med ungdomar om deras uppfattning om mobbning så skiljer den sig ganska så stort åt. När de pratar om mobbning så har de inte riktigt samma syn på mobbning som vi vuxna har. Och den här oöverensstämmelsen mellan barn och vuxnas syn kan ju betyda att vuxna inte alltid ingriper när det är något barn eller någon ungdom som känner sig mobbad eller utanför. En minut kvar. Så hur ska vi då som vuxna göra? Hur ska vi möta dem i deras värld? Ett första steg kanske bara är att lyssna. Att verkligen lyssna på dem och intressera oss för deras intressen. I början av mitt föredrag så påstod jag att det var flera här inne som har själva upplevt mobbning eller utanförskap. Och jag har faktiskt en liten uppgift till er. Berätta vad ni har varit med om. Berätta hur det känns. Kanske är det just den berättelsen som får något barn eller någon ungdom att själv också våga berätta. Tack för mig. Tack så mycket, Lisa. Tack. Det här är ju viktiga frågor och allvarliga saker. Men utifrån den tiden vi lever i med hela det här livet med sociala medier, ser mobbning helt annorlunda ut idag än vad det gjorde tidigare? Alltså det där forskar man ju också rätt mycket om alltså det här som sker på nätet är en helt ny sak eller är någonting som bara har förlängts från skolgården så att säga. Och man tänker väl att det är inte en helt ny sak utan det är bara ett nytt medie att uttrycka samma saker som... Men den alltså typen av fysisk mobbning som var på skolgård, man har bilder av, vad är det? Finns den fortfarande? Den finns fortfarande, det gör den. Så detta är nya kanaler det flyttar in på? Precis. Men det här livet med valmöjligheter på ett helt annat sätt än vad man hade, är det i sig en press som ökar mobbning för unga? Absolut, och där kan man också se kopplingen till psykisk ohälsa, vilket också är ett forskningsområde som jag intresserar mig för, kopplingen mellan mobbning och psykisk ohälsa. Och där ser man också alla de här den ökade individualiseringen och alla valmöjligheter. Men framförallt det som du pratar om, allt som publiceras i sociala medier. Att det är lätt att skapa en bild av allt det här som alla lägger upp, så tror man att alla är med och har grillkvällar och ute och träffar kompisar och reser jorden runt varje helg. Att det är svårt att förhålla sig till den information som... Men det alla måste gälla vuxna också, den här definitivt, pressen. Definitivt. Ja, intressant att höra. Tack för att du delgav. Tack så mycket. Och vi kastar oss mellan ämnena, men det är er uppgift att bedöma det utifrån samma kriterier. Så att ta över detta i era små jurygrupper så ska vi se var vi landar den här.
Här argumenteras det i grupperna. Vissa är väldigt demokratiska. Man visar upp så fint inför alla vad det blir. Någon annan bara bestämmer. Och jag noterar att två stycken grodsamlare sitter lite apatiska här i... Ja, de sitter här och blåser upp kinderna, bägge två. Okej, då håller vi upp skyltarna i detta nu. Här var ju, ni har ju kalibrerat väldigt jämnt hela gänget, kan man ju lugnt säga. Så att, håll upp. Jag tror det är lätt sammanräknat, men vi gör det ändå. Tack, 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 tack. Där har vi dem, va? Jag tror. Alla likadana utom en upp och en ner. Okej, tack. Vi är halvvägs. Bra jobbat. Om ni tror att vi har haft tvära kast hittills så det är ingenting mot vad vi ska över i nu. För nu så ska vi, nu ska vi prata neutroner. Ja, då är det så att vi har ju en stor... En stor mega accelerator på gång, ESS, uppe på Brunshög. Lund har några år kvar att bygga, sen så ska det hända saker där uppe. Men nu så ska vi få höra en som är väldigt intresserad av detta från just fysiska institutionen Lunds universitet, Emil Rofors. Välkommen upp, Emil. Tack, tack. Tackar. Har vi ljud? Yeah. Ja, och det här är ju, vad jag förstått, du har ju en bizarr samling fordon som du tar dig fram på. Jo, jag har samlat på mig. Ja, du har en yeah. Longboard som du har byggt själv. Hur lång är den? Ja, den är inte så lång, den är så här nu. Ja. Den har jag kommit på i den optimala längden. Den är en... Ja, det är ett V-trä faktiskt som jag har satt hjul på. Som, ett V-trä? V-trä, det var det, ja. Du kallade för logboard, var det det? Ja, det var det fyndiga namnet. Ja, det är inte mitt skämt, utan det är Emils. Ja, jag skyller vidare på en annan kompis. Sen hade du en motoriserad sak också? Ja, ibland blir man ju trött, så då har jag motor på en longboard, ja. Vilken hastighet kommer du upp i? Ja, vi kör 25, gör jag. Ja. Men... Om man trimmar den, vad kan man komma upp i då? Ja, det finns de som kör 40, så jag sneglar ju på deras design. Och rent trafik, men vilken kategori tillhör ni då? Cyklister eller? Ja, jag tänker väl att det är som en elcykel, så cyklist. Och vilken sida av vägen ska du vara på? Eller du ska inte vara på vägen överhuvudtaget, tycker jag. Nej, höger. Ja, och sen så är det andra, du var du svensk mästare i... I enhjulings innebandy. Ja. Det är ju en sport, det är inte så känd än. Ja. Och han har även för säkerhets skull seglat hit. Bara för att... Ja, kan du röra dig normalt i vanliga fall? Eller måste det vara någon bizarr transportmedel? 10 meter till närmsta långbord. Ja. Framförallt här i Visby. Du, nu ska vi prata neutroner. Och ja. Att räkna neutroner mitt i en heliumkris. Är du redo? Jag är redo. Ja, det verkar vara bra. Ja. Då får du en applåd och här är scenen din. Ja. Jag kommer ihåg i mellanstadiet så hade vi en dag när läraren sa till oss alla att det hade hänt något i USA. Det var 11 september och de berättade om attackerna i New York. Och hon berättade lite kring det, men något hon inte berättade för oss då, det var att det här kommer leda till en helium-3-kris i världen. Och hon berättade inte heller att du Emil, alltså jag, du kommer gilla fysik mest av alla ämnen. Och du kommer att forska om neutroner i framtiden. Och då kommer den här heliumkrisen att påverka din forskning. Hon sa ingenting om det. Men det kanske inte var så konstigt, för vi hade inte ens gått igenom vad en neutron var då i mellanstadiet. Men det kanske är där vi ska börja då. Så jag tog faktiskt med lite neutroner här. Se, de är lite små, men här har vi några miljarders miljarder neutroner i det här myntet. Och ända sedan man kom på att det fanns neutroner, att allting består av neutroner på 30-talet, så har forskare undersökt de här och kommit på att neutroner är jätteanvändbara när man vill titta på saker. Ungefär som röntgenstrålning. Jag bröt också armen där i mellanstadiet. Och då i sjukhuset så fick vi skjuta röntgenstrålning genom armen och fånga den på någon röntgenplåt för att få en bild hur det såg ut inuti armen.
Och på det sättet kan man, om man lyckas få ut neutronerna ur där de sitter, så kan man rikta neutronerna och skicka dem igenom någonting man vill titta på. Säg att man vill titta i min telefon och se hur den ser ut inuti. Då får man få ut neutronerna, skicka dem igenom den, och så kan man skapa en bild ungefär som med röntgenstrålningen. Och det här är forskare så exalterade över, så att de har gått ihop nu senast 17 länder i Europa och samlat ihop och byggt och sagt att vi ska ha den starkaste neutronkällan i världen. Den ska ligga i Europa. Och den ska ligga i Lund och heta European Spallation Source. Det här är en riktig jackpot för Lund då, att få en sån stor världsledande forskningsanläggning. Och jag har översatt den lite här till svenska så det blir lättare. Så det här är ju den europeiska slå bort neutroner från metallkällan som vi ska få. För det är precis det vi ska göra i Lund. Vi ska ha en metallbit med neutroner i, och så ska vi slå bort dem på något sätt så vi kan rikta dem mot det vi vill undersöka. Och för att koppla tillbaka till det här med 11 september och heliumkrisen, så har jag gjort en liten modell av hur ESS kommer att fungera. Så vi har vår neutronrika metall, och så har vi något vi vill titta på. Det var min telefon. Och på andra sidan måste vi ha någonting som röntgenplåten, någonting som kan räkna hur många neutroner som går igenom telefonen. Och där är det man har använt helium hela tiden. Så forskare har alltid använt helium 3 för att räkna neutroner. Och den är jättebra på att göra det. Så då har vi någonting för att slå bort neutronerna, för att symboliseras av hammaren här. Och så har jag gjort en väldigt avancerad animation här nu. Så ser vi hur en neutron flyger igenom. Och har man gjort det några gånger, tack, tack. Det tog lång tid att göra. Har man gjort det några gånger sen, då kan man koppla in datan som man får ut av räknaren. Och så får man en bild av hur den här telefonen i det här fallet ser ut inuti. Med väldigt mycket detaljer som är jätteattraktivt för alla forskare. Problemet då, efter 11 september, då sa USA att oj, oj, vi måste höja säkerhetsnivån på alla våra flygplatser i landet. Så vi behöver all helium 3 som vi har för oss själva. Och USA, de har nästan all helium 3 i världen. Den kan också användas i flygplatssäkerhet. Så då sa de att nej, nu säljer vi inte våran längre. Och resten av världen fick då klara sig utan, eller med den lilla mängden som finns kvar. Och nu när vi bygger världens största, starkaste neutronkälla i Lund, då behövs det något alternativ till det här. Vi kan inte ha ballongen där längre, vi måste kolla på annat. Och det är där min forskning handlar om, att hitta alternativ till de ämnena. Så vi tittar på litium och bor som är två andra ämnen. Och ser att de kan funka minst lika bra. Om vi kan lösa det här då inom 5 år när ESS ska vara klart, då kan vi inte bara titta på telefoner i ESS. Vi kan kolla på olika mediciner. Vi kan få jättemycket information om magneter. Kanske skapa sådana supermagneter som tåg kan glida på, ni vet. Vi kan kolla på stål. Hur kan man göra det starkare och lättare? Man kan få massa information om solceller och utveckla dem. Och gamla arkeologiska fynd kan man titta på i det här. Och det bygger på att vi lyckas hitta något bra alternativ, och vi är på god väg. Så när vi har löst det där heliumproblemet, då har vi mycket att se fram emot. Tack så mycket. Tack så mycket. Tackar. Vad är detta som händer? Vi har ju begripliga forskare med oss idag. Det är helt otroligt. Jaha. Ja, grattis, grattis. Det här är, jag har inte fått det så tydligt förklarat. Men du, helium 3, varför är det så svårt att få tag på då? Ja, den största källan är när man har, vad heter det, när man avvecklar gamla vätebomber. Och det är USA som har flest av dem. Så om vi vill ha det måste vi starta om hela den processen. Finns det inget annat sätt? Det låter ju som ett område man borde jobba lite på. Alltså det är den största källan. Och ska man göra till något sånt här stort, då måste man ha en sån stor mängd. Det går att få små mängder. Vi kan köpa några liter här och där, men vi behöver mycket och då kan vi inte förlita oss på det. Ja. Är det liter man köper dem i, eller? Ja, precis. Du köper i tuber med helium 3, men inte längre. Som jag går in på Ica Tuna i Lund. Kan jag få 20 liter helium 3, tack? Ja, då säger de åk till USA. Okej. Du, vad häftigt. Vad är din högsta dröm i din forskning att upptäcka? Vad drivs du av att... Jo, men tänk om vi blir de som kan verkligen ersätta den där heliumballongen. Och sen är det ju inte bara ESS som behöver sådana, utan då blir det massa andra som blir intresserade av den. Och att jag kommer och säger, här har jag en neutrondetektor som funkar minst lika bra. Ja. Har du berättat för din lärare i mellanstadiet om detta?
Nej, det har jag inte gjort än. Ska jag ringa och säga? Ja, gör det. Tack så mycket för den här prestationen. Tackar. Ja, tillbaks i startblocken. Ni börjar komma in i det. Jag tycker ni är strålande jobb som jury. Ja, då ber vi de olika jurygrupperna att hålla upp sina skyltar. Varsågoda och håll upp dem nu. Här var det många som tog igen gamla fysiklektioner, det var ju tydligt. Ja, se om en blivande eller nyexaminerad lärare är nöjd med pedagogiken, det är tydligt i alla fall. Okej, tack så mycket jurygrupperna. Bra jobbat. Och då har vi faktiskt två stycken kvar. Tackar. Och nu så, jag är lite nyfiken på vad nästa, titeln som vi kommer här låter, det skulle kunna handla om samma sak. Men det tror jag inte det gör riktigt. Vi får se. Vi ska även få lyssna på en femminutare här om Sveriges genom tiderna största forsknings- och utvecklingsprojekt. Jag vet inte mer än så, men här kommer forskare i idé- och lärdomshistoria, nämligen Thomas Kaiserfeldt. Välkommen upp. Tack. Hej Thomas. Hej. Kaiserfeldt. Vad är historien om Kaiserfeldt? Åh, det är en lång historia. Jag behöver mer än fem minuter för den. Men... jag släppte den i så fall. Ja, berätta om Thomas, hur blev det där? Det blev istället för Robert, det var mellannamnet. Men det skulle inte vara något svenskt, det var huvudsaken. Okay. Inget med OÖ eller något konstigt. Det skulle vara gångbart internationellt. Ja, ja, idé och lärdomshistoria, det är ett gammalt favoritämne. Ja, det är det va? Ja. Du har pluggat det förstås som alla andra. Jag har varit på lektioner där några gånger. Ja. Bra. Jo, de känsliga, flesta har känsliga frågor. De flesta men, har det. Ja, det är bästa kursen jag har gått på. Ja, det säger också alla faktiskt. Mm. Mm. Även någon som inte har gått. Det var väldigt inställsamt detta. Jag tappar min opartiskhet fullständigt. Ja, lycka till. Jag ska se om jag kan fixa bra siffror till dig. Får jag också bara testa? Ja, just det. Vad bra. Mm. Thomas, scenen är din. Här får du en applåd. Lycka till. Ja, tack ska du ha. Ja. Jag ska då prata om Sveriges inom tidernas största forsknings- och utvecklingsprojekt. Och framförallt varför det är så otroligt okänt för er. Jag ska ge er en liten smak av hur okänt det är. Men innan jag gör det får jag bara fråga, är det någon här från utbildningsdepartementet? Ge er till känna nu. Nej, vad bra. Då kan jag berätta den historien lite friare. Det var nämligen så att jag var där för en tid sedan på forskningsenheten och pratade om forskningspolitikens idéhistoria. Och då kunde jag inte låta bli att avsluta det hela med att ställa frågan om någon av de där 30-40 stycken ungefär visste vad Sveriges största, genom tidernas största forsknings- och utvecklingsprojekt var. Och det var det ingen som visste. Och då fick de möjlighet att ställa frågor till mig om det. Så svarade jag på de frågorna. Och trots det så tog de upp till faktiskt 10 minuter innan någon i publiken där kom fram till vad det var för ett projekt. Så det är en liten smak av hur okänt det här projektet faktiskt är. Jag vet inte om någon av er... Jag vet inte hur man tickar fram det där. Det var, är det så kanske? Ja, där. Jag vet inte om någon av er läser tidningsannonser om forskningsprojekt. Jag gör det. Och det var en kampanj i våras för någonting som påstods vara Sveriges största forskningsprojekt. Det var Wallenbergstiftelserna tillsammans med bland annat, jag skäms att säga, Lunds universitet som stod bakom den här annonsen. Påståendet är alltså det som kallas fake news. Det här projektet handlade om 1,8 miljarder under ett antal år. Det är långt, långt ifrån vad Sveriges största, genom tidernas största forsknings- och utvecklingsprojekt har kostat hittills. Kostnaden går att jämföra med en Öresundsbro med alla påfarter på båda sidor plus tågtunneln under Malmö. Alltså ungefär 39 miljarder kronor hittills. Och det tickar fortfarande. Projektet påbörjades i mitten på 1980-talet. Så det har hållit på i över 30 år.
snart 35 år och har kostat hittills ungefär 39 miljarder kronor. Och det handlar om att utveckla ett helt system. Vissa av de här komponenterna som ska ingå i systemet finns faktiskt redan. Så det är inte helt ofärdigt. Det finns vissa saker klara i det här projektet. Men det är inte alls så klart som Öresundsbron förstås. Som har kostat lika mycket, men det är byggt klart och färdigt och står där och används av tiotusentals människor varje dag. En av dessa komponenter ligger här i Visby hamn just nu. Och då ställer jag frågan, är det någon av er som vet vad det är för ett projekt jag talar om? Någon? Varsågod. Ja, yeah. Systemet för svenskt kärnbränsle slutförvar. Hur var det där? Var bilderna i ordning? Det var precis som du förutsåg Johan innan här att de skulle vara. Har du varit där och petat kanske? Det här är i alla fall en bild över systemet för att slutförvara svenskt kärnavfall. Och där är båten Sigrid som ligger i Visby hamn. Och om man säger att den absolut dyraste delen av det här projektet så är det slutförvaret av det använda kärnbränslet. Det långlivade högaktiva kärnavfallet. Och tanken är då, får jag bläddra fram och tillbaka här lite, att det ska förvaras bakom flera barriärer på det här sättet. Man ska kapsla in det och den här stålkapseln ska sedan kapslas in i en kopparkapsel för tanken att koppar rostar inte. Och sen ska den begravas i bentonitlera 500 meter ner i urberget under Forsmark i Östhammars kommun. Så det här är flera barriärer som ska hindra det här farliga högaktiva avfallet från att sprida sig ut i atmosfären. Och så här är tanken då att det hela ska se ut när det är klart. Ja. 39 miljarder har det kostat hittills och man har alltså kommit fram till vissa komponenter, bland annat en båt Sigrid som ligger i Visby hamn. Men det fattas ju fortfarande då, som vi förstår, en hel del. Just nu så ligger en tillståndsansökan inne från SKB, företaget som har utvecklat det här, i miljödomstolen i Nacka och förhandlingarna kommer att börja i höst. Kanske fattas ett regeringsbeslut redan under nästa år. Men frågan är, hur kommer det sig att det är så okänt? Kommer det så att vi inte diskuterar det? Vet om det ens? Mitt svar på den frågan är att det här är inte ett normalt forsknings- och utvecklingsprojekt. Allt vi har talat om hittills, det handlar om framtiden. Det handlar om löften, idéer, tankar, förhoppningar om framtiden. Det här handlar inte om framtiden. Det här handlar om att ta hand om någonting från historien. Och det är det som jag tror utgår från, just nu i alla fall, är den avgörande skillnaden. Hinner jag med en sak till kanske? Ni sitter där med era klocka. Ja, bra. Då kan jag säga att det finns ändå en sak. SKB, de ser en affärsidé i detta. Ja. Hade du inte lagt ner kraft på att fråga om du hade, då hade du hunnit. SKB gör ju business av detta. De är ju först i världen förstås och säljer den utomlands till alla andra kärnkraftsnationer. Så där. Ja. Ja, vad tror du att detta kommer landa i då? Var det kommer landa? Ja, men kommer det stanna vid 39 miljarder? Nej. Alltså, vi har ju inte ens börjat bygga det riktigt. Va? Så att det här är ju bara utvecklingskostnaderna. Men det har ju varit dyrt än så länge, absolut. Ja. Men frågan är ju om de får tillstånd nu under nästa år av regeringen för att bygga detta slutsvar. Och i så fall blir det ingenting av det alls, menar du? Nej, sen är det, i så fall är det ju tillbaka till ritbordet. Så är det ju. Ja. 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 Vad är en positiv nyhet? Tack så hemskt mycket, Thomas. Jag hade ingen aning om den här historien. Och jag inser att det är storpolitik, detta. Tack så mycket, Thomas Kajserfeld. Då får ni i era grupper tala och komma fram till en bedömning utav detta. Ja, då kan vi be att få upp skyltarna nu. Där har vi. Upp med skylt. Där, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Där, jag ser allihopa. Så vi ser om vi har fått ordning på siffrorna. Har vi det?
Tackar så mycket, och då gör vi plats för den sista deltagaren. Välkommen upp på scen från Fakulteten för teknik och samhälle, Malmö högskola, forskare i fysik, Henrik Hartman. Välkommen Henrik. Tackar. Tackar, tackar. Ja, tror du att det är en god psykologi att vara sist ut? Nej. Du, nu ska vi prata atomer. Men det är ju några kvar i alla fall, det är positivt. Ja, ja, det är högintressant. Och de kommer gå efter ditt anförande, men det har att göra med att det är slut. Du ska inte ta det personligt. Alltså. Du, nu ska vi prata om atomen. Ja. Ja. När blev du intresserad av atomen? 1984. Hur gammal var du då? Sju. Sju år? Mm. Nej, nio. Nio? Varför ljög du om det? Jättemärklig sak. Eller du har ingen koll på hur gammal du är. Ja, men inte så noga. Ett år hit eller dit. Men då, vad var det som hände då när du som liten pojk blev... Var i världen var vi? Vi är i Lund. Okay. Och jag tror att jag har fått den här lilla rådan med den lilla elektrikern som åkte runt. Så. Och då känner du, det här ska jag jobba med. Ja. Häftigt. Ja, nu ska vi prata om atomen, vår spion i universum. Och jag förstår, du gillar ju att undervisa för barn, eller? Ja, det är kul. Varför är de, oförutsägbara eller är de vänliga, eller vad är det? Oförutsägbara precis som atomen, men de är också ställer kul frågor och är entusiastiska och så. Ja, ja, det är lite så jag försöker jobba också, men men jag inser på vår ögonkontakt att vi har inte riktigt den relationen ännu. Men jag har en hållhake, du vet inte hur gammal du är i alla fall, så att det inger inte riktigt förtroende om man säger så. Scenen är din, vill du ha en applåd? Ja, tack. Okej, jag hoppas att alla har upplevt Vintergatan som är på bild här, en mörk natt långt utanför staden. Och har ni inte gjort det så gå ut direkt. Och det första man tänker är väl, vad är det vi ser? Jo, man kan räkna stjärnor, man kan se att det är lite stjärnor mitt i. Och att det är lite färre längre upp, det är lite svart. Men man kanske ändå vill veta, var kommer de ifrån? Vart är de på väg? Vad ska vi äta till lunch? Det är de tre stora frågorna. Vi tar de två första idag. Och frågan är också, hur kan vi veta någonting om de här stjärnorna? Det är den stora frågan. Vad vill man, om man vill ta reda på någonting om universum, då gör man precis som på jorden och som journalisterna gör. Man gräver. Ska man titta på något på jorden så kan man gå ut och gräva. Jag gissar att alla har gjort så här. Nu tar reda på, finns skatten här? Och det är samma sak man gör med astronomi. Man går ut och gräver. Om det är hyfsat nära. Är det lite längre bort? Vad gör man då? Jo, för då måste man skicka dit en korrespondent. Precis som journalisterna gör. Och det är samma i vanliga livet. Man är i affären. Har vi mjölk? Inte. Man skickar dit en korrespondent. Och så får man svaret direkt. Alla de här är ju någon form av direkt mätning av verkligheten. Man kan mäta sin omgivning genom att få ett svar. Vill man komma riktigt, riktigt långt borta så måste man använda något som skickas spontant. För man kan inte sticka dit, man kan inte skicka en korrespondent utan man får ta det man får. Och det man får, det är ljuset från de atomerna som finns i stjärnor och galaxer långt borta. Så det är nyckeln till framgång. Och i vanliga livet, om ni ska välja en frukt, hur gör ni då? Jo, man kan skilja på äpplen och päron, men hade man varit svartvit så hade man kunnat se, ska jag ta det vänstra eller högra äpplet? Man kopplar på sitt färgseende. Okej, ganska lätt. Jag tar det högra. Flera rätt och det är gott. Och det gröna kanske inte är så himla smörigt. På samma sätt gör man inom astronomi. Vi kan ta en bild. Vi kan räkna stjärnor. Men den här svartvita bilden är ju kanske inte så där himla upphetsande. Men den här högra är ju ganska fantastisk. Då kan vi se att det finns olika skal. Och den här som har varit en supernova en gång i tiden framstår i all sin prakt. Vi kan göra något ännu fiffigare så här. Och hade ni haft de diabilder som jag har så har man sett dem så här. Och det betyder att med hjälp av de här kan jag dela upp ljuset i alla färgerna. Så 10 000 olika röda färger. Och här ser ni utsikten från vårt fantastiska arbetsplats. I Malmö så lyser alltid solen. Och ni kan se att när jag tittar på solen med mina diabilder, vad är det jag ser? Jo, jag ser ett spektrum. Jag ser att solljuset delas upp i alla färgerna. Jag använder den. Zoomar jag in så är det så här jag ser. Och varje sån här litet streck innehåller information om solens kemiska sammansättning, temperatur och densitet. Då är frågan, hur kan jag veta någonting vad de är för någonting? Då går jag till mitt laboratorium.
tänder det en ljuskälla. Så där har jag stoppat in magnesiumatomen. Nu vill jag se, hur ser magnesium ut? Okej, sätter på bilden. Då kan vi se uppe till vänster, då ser vi spektrumet. Så magnesiumatomerna skickar ut precis de här färgerna. Det är perfekt. Då kan jag ta de här och så kan jag jämföra med det som jag såg på solspektrumet. Så kan jag lätt se vad innehåller det för någonting. Så till exempel den här skärmbilden, den skickar ut de här färgerna. Det säger mig ingenting om jag inte har en god kunskap om atomen, hur den ser ut. Som ni vet så finns det olika grundämnen. Varje grundämne har sin egen uppsättning. Så genom att noga mäta var de här strecken är någonstans så kan vi ta reda på vad det är för ämnen som innehåll som finns och hur varmt det är, hur mycket atomer det är och hur tätt det är till exempel. En minut kvar. Tittar vi på solen till exempel så vet ju alla att ytan är 5770 grader. Va? Men det var ganska till nyss som man senare uppkom. Om man tittar på utsidan av den här så är den 1 miljon grader. Tack vare att man då kunde titta på de här färguppdelade spektrumet som är här nere. Tittar man på det gasen som är mellan stjärnorna, som den här, så är den minus 217 grader Celsius och en miljards miljardsdel så tätt som det är i jordatmosfären. Så atomen, vår spiron i universum, alla de här objekten kan vi då ta reda på. Hur varmt är det? Vad innehåller de? Och finns det liv i universum? Vi kan fråga stjärnorna. Det kanske är ett svar. Tack. Tack så mycket. Häftigt. Det går ju inte att... Det går inte att komma ifrån att jag menar, när den här fysik och annat blir så här begripligt eller tydligt så det väcker ju tankar. Så att du tar ner bilder och det blir streck. Och utifrån var strecken hamnar så... Kan man se hur varmt det är. Ja. Ja. Det är så det är strecken som avgör. Lite som en graviditetstest. Det är lite exakt. Så... Ett eller två, det spelar roll. Ja. Ja. Mm. Jag vet inte om det kan... Är det en bra parallell tycker du? Eller? Ja. Sådär. Ja. Du, vi har insatt tiden igår så jag tackar dig för detta. Bra jobbat. Tack. Och då blir det sista uppdraget för er i jurygrupperna att ta ställning till den här sista framställan. Henrik Hartmans presentation. Sen ska vi ta reda på vem är segrare i årets Science Slam. Ja, då ber jag att få tag på era skyltar nu. Upp med dem. Ja, jag tror jag fick ihop det där. Då är det så att vi ber att få kalla upp våra sex forskare på scen. Välkomna på scen allihopa. Strålande jobbat. Sen vill jag också be att få upp våra bägge rektorer. Här, ni får ta hand om slampan. Och dela ut den till nu, för nu har vi en segrare i detta. Men vi ska börja med att ge alla dessa... Ni ska få dela ut ett pris till alla dessa deltagare. Det är de här kassarna. Så. Vi har stulit dem från kommunförbundet. Nej, det har vi inte. Så, jag ska inte hålla mig i vägen. Här får ni för era fantastiska presentationer allihopa. Ja. Och... Då är det som så att den som tar emot stampan, vi har många duktiga prestationer här. Men på tredje plats så fick vi, om jag får ihop det rätt här, Johan Brännmark på tredje plats. På andra plats, Henrik Hartman som var med senast. Och i en övertygande seger i detta som har övertygat många i jurygrupperna har vi mannen på longboard, nämligen Emil Rofors, vinnaren av slampan. Får ni dela ut priset här? Ja, jag kan ha.
Oj. Fram och så tar vi en, här har vi fotografering. Så in med här i mitten här. Så ta där. Ja, och så tar ni fram så där. Där så. Nej, men vad fan är det med där? Där är det så. Så ser ni glada ut. Ser de glada ut? Ja. Ja, och ni andra fyller på här bakom här nu, så in med hela forskargänget. Ni får fria anslaget helt år också. Släpp fram filosofen, han behöver pengar. Så. Där. Och någon som har bild från detta hållet, då gör vi så. Kan vi få en liten sån, vi har vunnit brons i SM, i simning EM här också. Ja. Där. Med dessa enkla ord så vill jag tacka alla deltagare på scen, publiken för att ni återigen har tagit tid till Science Slam och att ni går ut och bekämpar faktaresistensen där ute i världen. Kör hårt, tack för i år. Hej!